En till, två. God morgon piloter! Uppmuntrade av Shahen av Dubai så har armén och befolkningen i Dubai och Sharia gått man ur huset och gjort uppror. Närheten till civilbebyggelse innebär att vi inte har kunnat understödja utan att nedkämpa våra bröder, och detta har varit anledningen till de senaste dagarnas inaktivitet. Nu när segern är vunnen har Dubai och Sharia fått en full röst i den nybildade Förenade Arabemiraten. Och vi kommer från och med nu att vara baserade på Sharia internationella flygplats. Detta för att Shahens tacksamhet inte riktigt sträckte sig till att ge oss Dubais internationella flygplats. Sovjetiskt stöd, tack för att de fick titta på de västtyska ubåtarna, har anlänt och står till vårt förfogande framöver. Och stödet är en, jag repeterar, en A50 Mainstay. Om vi förlorar detta understöd, om det blir, kraschar, blir nedskjutet eller om någon av oss skickar en AMRAM på den, så kommer det inte att ersättas. Det är vad vi har, helt enkelt. Vårt uppdrag idag... A4 som har så kass IFF också. Vårt uppdrag idag är att fortsätta förneka Irans positioner i sundet. Detta innebär att slå till mot deras primära fartygsgrupp samt slå till mot det flygfält som finns på mindre öar i området. Totalt är det 2 jagare och 3 flygfält som ska slås ut. Jagarna befinner sig mellan Stora och Lilla Tamb. Flygfälten som ska slås ut är Stora Tamb, Lilla Tamb och Siri Island. Om möjligt så kan öarna och deras flygfält tas över om vi flyger över trupp från Abu Musa och förintar all fientlig trupp på öarna, men vi är nöjda med enbart flygfälten slås ut. Enfield och Springfield står för attacken. Colt kommer spana efter iransk jakt och förhindra motanfall mot Abu Musa. Under gårdagen och kvällen har Iran patrullerat detta område med allt ifrån 8 till 12 jaktflygplan av typen F4E Phantom. Vi tror att vi har hittat en svaghet i deras patrullrutin och kommer därför att inleda anfallet tidigt på morgonen, precis som lilla Satan gjorde mot våra bröder 1967. Förvänta er dock att fienden svarar snabbt om de upptäcker våra rörelser. Sjömålsbatteriet på Abu Musa kommer understödja oss, men eftersom vi har specifikt begärt samverkan så kommer de att hålla sin eld tills dess att vi säger åt dem att vi är på väg in, vilket görs via F10-menyn. Ja, det är väl bara så att Sonic får väl helt enkelt äran att... Eller vänta... Ja, Sonic får helt enkelt... äran att vara den som kallar in när, var, hur de ska börja skjuta. Därför att han är den enda som har räknat på exakt hur samverkan ska ske. Enfield 2 börjar taxa helt enkelt.
Stockholm, May 20, right. En till det. Vi kan ta en bana vänster, så kan en två ta bana höger. Eller tvärtom, förlåt mig. Vi tar right, stopp på left. Enfield 1, ni kan ställa upp er på vänster bana, så tar vi höger bana och så kan vi starta samtidigt. Kontakt är din taktik. Ja, Enfield 1 kvitterar. Vi tar bana vänster. Fire.
aktuellt på sjöbåtsrobotarna där nere.
går mot Abu Musa och sen glöm jaktflyget och ett luftvärn där. Robotarna öppnar fortfarande eld, riktigt gott. Det syns över att bemusa alla anfall, alla eldfinnar och skyddfil. Landa och ladda om ni behöver. Cool, 3-0. Enfield 2-1, final approach av bemusa. Kommer in från ubåtarna. Stanna på relativt låg höjd och utföra det här lågt och fort. Vi kommer att köra formering trail, det vill säga vi flyger på linje bakom varandra. Jag har ställt in. Ja, en till
sätt går mot Lilla Tam. Vi kommer in lågt och slår ut banan och sen bryter vi stenhårt tillbaka mot Abbemosa och hoppas att vi klarar oss från banjagarna. Då börjar anfall. Final. Shooter 2-1 off the objective.